Gudibrallan och tjocka Mao, Adolf Hitler och jag. Hitler och jag undrade lite blygsamt, får vi kriga idag? Kriga idag. Först när vi höll på att sprätta upp kvinnor och barn, kvinnor och barn, börja publiken tjoa och hurra idag bara fan. För Handgranat och Bajonett ska det vara tjo och tjim och inget annat. Sikta högt och sikta rätt ska det vara tjo och tjim och inget annat. Bomber hurra, bomber hurra. Skiter vår herre ut över Vietnam varje dag, Vietnam varje dag. Krista med amiraler och judar om soldat, judar om soldat. Skunnar sina läror med vapen förstås. För Handgranat och Bajonett ska det vara tjo och tjim och inget annat. Sikta högt och sikta rätt ska det vara tjo och tjim och inget annat. Vårt svenska försvar, svenska försvar. Börjar det inte ruttna vårt svenska försvar, svenska försvar. Borde vi inte skaffa mer attackplan och tank, attackplan och tank. Ansluta oss med NATO så vi kommer någonstans. För Handgranat och Bajonett ska det vara tjo och tjim och inget annat. Sikta högt och sikta rätt ska det vara tjo och tjim och inget annat. Inget annat.